Så nu jävlar kör vi gubbar. Tror inte det var någon tjej med här, va? Nej, bara gubbar. Det handlar om att en tröja av något slag man får välja. Ska vi se. Two times. Yes sir. Paste. 2006. Lycka till allihop. Bam. Och det blev den femman, sista spotten. Grattis Emil. Tack alla andra också såklart.